Ja, Kevin, det blir 2-0 på Vångavallen mot Trelleborg. Varför blir det det? Jag känner att vi gör en stabil match, framförallt defensivt, där vi är mer kompakta än vad vi var förra matchen där vi blev lite väl långa. Så idag håller vi en bra kompakt känsla defensivt och får hålla nollan, och det är en viktig framgångsfaktor för oss. Och sen känner jag att i första halvlek så har vi stundtals, vi är bra i uppspelsfasen, men därifrån har vi svårt att få frukt och det är lite slarv i sista tredjedelen. Sen i andra halvlek får vi mer press på dem, vi trycker ner dem längre och då blir det mer snabba återövningar och vi kan hålla en press på dem och då kommer vi in i situationer, får en straff och sen gör vi ett mål till där, ett bra anfall, och så får jag trycka dit en retur. Sen efter det blir det lite mer att vi får försvara, vi gör lite byten och så, men nej, allt som allt tycker jag är en stabil insats och det var skönt att vinna. Det är bra för flow och självförtroende och vi känner som att vi har en bra känsla i gruppen. För egen del, du nämner ju det där, 2 mål, vad betyder det för dig? Nej, det är alltid kul att göra mål, sen såklart så vill jag göra det i Allsvenskan för det är där det räknas och jag vill hjälpa laget ta 3 poäng, men man ska inte underskatta att göra mål och det är alltid en skön känsla och det hjälper till självförtroendet och nu har jag en väldigt bra känsla inför andra halvan av säsongen. Du är inne på goda känslor där nu, vi har ju en period till innan det startar inför Allsvenskan igen. Vad är känslan liksom i laget, i gruppen? Nej, jag tycker det är positivt, även om förra träningsmatchen inte var den bästa, men vi testade lite nya grejer och lärde oss av den matchen och jag tycker vi tog steg idag, framförallt som jag säger defensiven. Det är lite vårt DNA att vara starkare och hålla nollan och det är där vi måste börja och idag gör vi en bra insats där och så får vi göra 2 mål framåt. Så vi försöker bara jobba vidare och vässa på det och förbereda oss på bästa sätt nu inför Sirius. Tack ska du ha. Tack.